Efter sex månader med fuktskador i lägenheten är trebarnspappan Henrik Eklund och hans sambo Jessica från Näsjö kommun förtvivlade. För drygt ett år sedan flyttade de in och trivdes i huset. Den tidigare hyresgästen berättade för familjen att det var ett problem med fukt vid en balkong men att hyresvärden åtgärdat problemet. Men korta på blev familjen förkylda i långa perioder. En dag drabbades deras yngsta dotter Tindra av svåra kramper och fick föras till sjukhus med ambulanshelikopter. På sjukhuset konstaterade läkarna att hon fått svår astma. Trots att Henrik inte kan veta att yngsta dotterns astma är direkt relaterad till fuktskadorna i huset berättar han att läkarna tror att hela familjen skulle må bättre av att flytta därifrån. Problemet för familjen är att de inte har någon alternativ bostad. i nuläget. Efter att Tindra insjuknat ringde familjen till hyresvärden och krävde att han skulle undersöka taket. Det tog sex månader för honom att skicka en snickare, enligt Henrik Eklund. Deras hyresvärd ger en annan bild. Han menar att han fått reda på problemet först i höst och att han agerat genom att anlita en byggfirma och att det ligger på dem att lösa problemen.